Där inte att sprinta, eller får jag testa sprinta med mig? Och du är fortfarande Steve, men Lycke kom. Vi ska båda springa bredvid varandra. Nej, det är jävla. Lycke, kom upp och se vem som starta, gå! När man har snott mina netherite. Och Lycke, man ska hoppa, då går man snabbt. Vem har snott netherite? Ser du hur snabbt jag går iväg? Jag fastnar vid trädet. Det är någon som har... Men jag vet att jag fyller hårt min lava. Varför? Jag fyllde. Du ska jag göra, är så länge inte. Du ska göra nej, min hink med lava är uppe i trädet. Eller är hela... Nej, du ska göra en lava. Var är min skit netherite? Någon har tagit min netherite. Det är i fall inte jag. Det är någon som har gjort det. Vem har tagit all min netherite? Jag ska gå och se på allas rum. Ja, hallå! Det är en bok men det är måste bara Emil, se. Men Emil, det var en bok. Nej, det kanske är inte en bok. Jag vill inte gå igen i nedre och hämta skit. Jag kan göra det. Nej, men det finns mer i en, som man kan plocka. Okej, jag vet inte, jag har hittat liv. Bara Jag ska dö dig, Gaske. Ja, det får du verkligen göra tills du dör. Åh, du slog tillbaka den! Det gjorde hon. Nej, va? Nej, det är någon. Vänta, är du med Lycke? Ja, jag är med Lycke och skiter gaffan. Ja, jag kommer till er nu. Jag var ja, vänta. Du har skött! Döken! Lycke! Nej, hon har dött. Nej, jag kom. Jag har varit död i gaffan. Jag är på... Nej, jag vill också vara med. Mot ned och Lycke! Men Lycke, du får träna och spajta. Lycke, det är bra träning. Jag kommer in! Lycke, jag vill gärna med. Hej Alice! På talen! Det ser ut som att vara osynlig. Var är gasten? Jag dödade den. Det är fina. Det gastar tar bara två stopp. Jaha, var det två nätter här? Ja, men en av dem är sönder. Jaha. Det var därför. Jag tror att en nätter på tal var sönder. Och det var lite det. Au, hjälp. Yes. Vet jag vilket litet hus? Jättefin hus. Jag ska gå och leta efter netherite. Jag ska gå och leta efter coola netherite. Akta, skelett på väg mot dig. Vem kan inte döda ett skelett? Det är jag som kan döda också. Jag kan inte döda ett skelett. Gasten! Och sen... Nej, när... Det är två gastar! De är kära i varandra. Men jag dödade hans lilla flickvän. Förlåt lilla gasten, men du dog också. Okej, ett skelett. Skydda. Jag skyddar mig. Nej, inte en gas. Ja. Du med gasten. Jag behöver en pilbåge. Det är en helt skelett. Min video kommer att bli bra. Kom igen då, din jävla guldarmmuskelett. Jag ser någon som går. Oh no. Da. Ut. Skelett, kan du gå ut tack? Åh, det är en familj här. Nej, titta, det är de här monstren som går... Varför är det lava här? Ingen aning. Det var väl... Varför är jag lava?
Nej! Hjälp! Jag sitter fast! Elin, kan du följa med mig sen på ett skattkarta? Nej, jag menar i... Där åt! Jag satt fast på samma! Men vänta på mig. Det är väldigt, väldigt, väldigt roligt. Varför var du rädd för det? Ska vi leta efter sån där nederhuv? Så kan vi döda Widder-skeletten och få, du vet, huvuden. Och så gör vi Widder. Ja. Och döda det. Smurf. Varför ska vi ha en Widder? För vi måste ha stjärnan. För att göra en beacon. Så man kan komma till Enderdraken. Men långt bort från vårt hus. Okej då, men... Men vi kanske ska ha den i en grotta. Ja, långt ner på och jag vill ta ett helst inte att han förstår. Och det betyder att den kan bara skjuta kropp. För om du gjorde den här uppe på marken, då kommer den skjuta mot grisar och sånt. Eller hur? Ja. Då kommer den försöka döda grisar och, så lyckig den och andra ner. Djur. Och då kanske den tänder på våra... Då kanske den förstör våra hus för den prickar. Oui. Men om vi gör det i en grotta längre ner, då kommer den ändå... Så den kommer bara... Jag följer med dig, Lycke. Så den kommer bara sikta efter oss. Men... Ja, jag tror att den är ner. Det är så jävligt. Så Lycke, jag bygger lite så här walls här, så du, så skelett går ut och på dig så kommer du inte ramla ner. Lite coola grejer kommer kunna bygga. Nej, jag försöker bara bygga lite wall. Alltså du vet, när skelettet skjuter på dig så kommer de ramla ner. Alltså jag är så fin när jag slår kobbel också. Ja, men jag kommer använda min kobbel. Jag ska nog snart tillbaka till pokalen och tömma mitt förvar så jag platsar många coola block. Vilka coola block då? Förlåt. Ja, det är ju Men jag träffar inte lava. Emil, det finns nästan en stack full av dem. Ur aldrig var någonstans. Den var i den här kistan. Så fanns det nästan en hel stack av dem. Ja, men det behövs inte nu för jag är redan... Och nu har vi en stack för att koka. Ja, koka dem för jag går med. Jag ska gå till botaniken. Nej, jag kan jag vill lägga fler saker i kistan. Nej, just det, jag har ju en sån här. Jag bara bygger lite... Jag bygger en typ en liten... Ups, det var inte precis där. Okej, där behövs jag bygga. Mr. Guld måste jag också. Mr. Guld! Men Emil, jag lägger in allting i kistan. För jag vill inte ta med mig så jävla mycket och då vill jag göra en ny netherite pickaxe för min kommer gå sönder. Jag har en diamant pickaxe som har fishes i 5. Och då kommer jag fixa den till netherite. Och så kommer jag lägga på min... Jag har redan 5 diamanter. Men jag har redan 5 det finns... Okej, sådär. Och nu måste jag ha guld. Nu ser jag har ju bättre... Okej, 7 guld. Det kommer nog inte bli jättebra. Nej, det finns flera stackar där. Hur många stackar? Ungefär 100. 100? Okej. Alltså, en kista. Okej, jag tänkte placera den ner. För jag har jävla mycket
extra och råkat lämna. Alltså jag tar in extra igen. Och så kommer stänga av den här jävla grottan. Eller vill att jag ska ha extra så att jag kan fixa musik. Det gör inte. Jag ska mörda mig själv. Lite stanna lilla länder. Okej, okay, jag tänker lägga fler. Jag lägger 5 diamanter. Ni får ta av dem om ni vill det. Mer sten, en till stack. Jag har 12 diamanter. Jag kommer lägga in en nether. Du får använda dem. Men just det, du behöver inte. Netherite är bättre. Men jag vill ändå ha diamanter. Man kan ha mycket bra av dem. Hallå! Det enda viktiga att göra diamant. Netherite är bättre än diamant. Men till och med en yxa. Men vi letar vad man ska göra, Lycke, av diamanter. Man ska göra ett diamant, eller diamant pickax. Ja, och sen lägger du i den här. Och sen gör man till netherite. Så här. Ja, men ska jag ändå... Du tog ju mina diamanter. Jag vill också ha diamanter. Men vad vill du ha med dem? De var i mitt inventory. Jag är ändå... Vänta, jag är ändå... De var i mitt inventory. Jag sa att det var mina. Det var egentligen mina, men ni kan få använda dem. Jag hade 12 stycken. Jag hackade 12 stycken. Får jag låna diamanter? Varför har jag varit... Okej, kolla! Kommandoblock! Men Emil fuskade, han gjorde ett kommando så att han fick det. Ja, men alltså det, men vad ska du göra med det? Ingenting. Okej, okay, vi har... Nej, lägg det, sätt ner det så att det blir som en dekoration. Mm-hmm. Ja, man vill ju kunna se.